Jessica Almenäs ryter ifrån efter kroppskommentarerna. Jag häpnar. Programledaren Jessica Almenäs sätter nu ner foten efter påhopp för sitt utseende. Jag häpnar över hur ouppfostrade människor är, skriver hon i ett inlägg. Ett välbekant ansikte för svenska folket i TV-rutan är programledaren Jessica Almenäs, 48. Jessica har vi fått följa i allt från travsändningar, till Let's Dance, till hennes allra senaste kommande projekt Love is Blind. Men flera år i offentligheten kan även ha sina nackdelar. Nu delar Jessica med sig av en olustig händelse hon varit med om. Jessica Almenäs om kommentarerna om hennes kropp, vad får er att tro? Det är i ett inlägg på Instagram som Jessica väljer att ta upp ett specifikt ämne. Nu kommer jag att adressera det här ämnet en gång, och sen får det vara bra. Har på sistone fått en hel del kommentarer här om att jag har gått ner i vikt. TV-profilen skriver att hon från följare återkommande fått höra att hon är för smal och borde äta mer mat för att gå upp i vikt. Alltså jag häpnar över hur ouppfostrade människor är. Vad får er att tro att man kan skriva sånt till en människa man inte känner? Punkt. Och vad får er att tro att jag bryr mig om vad ni tycker om min kropp, skriver hon och fortsätter. Jag har definitivt inte en ätstörning. Jag väger inom gränsen för normalt BMI och jag äter helt normal mat, inte överdrivet hälsosamt och inte överdrivet onyttigt. Jessica Almenäs sätter stopp för påståendena. Jag mår inte dåligt. Jessica förklarar att hon gått ner några kilon till följd av sin AD-medicin, samt att hon efter en magbakterieägg gått ner ytterligare 6 kilo. Jag mår inte dåligt på något sätt, jag mår toppen. Och det tycker jag syns på bilderna här ovan. Jag har en plan för hur jag ska lägga på mig några kilo muskler, men helt ärligt. Det är väl verkligen min ensak hur jag tycker att min kropp ska se ut och vad jag ska väga, skriver hon och fortsätter. Jag gillade min kropp när jag vägde lite mer och jag gillar den nu när den väger lite mindre. Så, släpp det och sluta komma med den typen av kommentarer för nu är jag less och kommer blocka direkt.